Ja, då kör vi. Hej, hej. Majs Karlsson här. Jag gör en liten video för er så här på kvällskisten, snart på söndagkvällen 23.00 här. Jag har varit på senaste veckorna två marknader i Skåne. Jag har varit på hörmarknaden och sjömarknaden och köpt lite allt möjligt skit. Bland annat sån här Pokémon Booster Packs. Jävla massa Booster Packs. Men det roliga med dem är, eller de kostar 20 kronor styck eller 3 för 50. Jag köpt en hel jävla huglar. Jag vet inte vad någon tjej köpte av, sen var det återkommande. Var en tjej med sin mamma, asiater, så frågade om är korten från Thailand? Nej, de är från Vietnam. De var väl också själva Vietnam. Så jag googlade på att det är ju fake-kort från Vietnam. Så jag har hört att Vietnam är ett väldigt stort pirattillverkningsland. Ja, det är så det är Pokémon. Och någon frågade mig, berättade för mig att man kan säga att de är dåligt hopasvetsade och hopalimmade här uppe paketerna. Ja, ja. Det är kul ändå. Det är tre stycken som heter Pokémon Go som köpte en tjej på sjömarknaden. 20 kronor styck. Kom igen, alla 3,50. Jag visste hon hade bara de tre. Pokémon Go-kort var rätt kul. Jag har inte sett en VIP. Och där andra resten är Brilliant Stars tror jag alla heter. Jag ska säga. Jag tror alla heter Brilliant Stars. Jag ska kolla. Jo, alla heter Brilliant Stars. Vi kan börja med... Vi säger Carlgren, men se var de är ifrån, vilket år de är ifrån. De verkar rätt slitna, de verkar inte jättenya, de här är ju måste vara några år gamla. Det är ju pirot detta också. Jo, de är pirot de här också. Det är från Vietnam de här också, eller? De bryr jobba sig inte. Nej, jag vet inte, vi börjar med dem. Pokémon Go-korten. Öppnar försiktigt, tycker jag kul att bolla de här. Tycker kul att bolla de här, vad heter det? Booster Packs, vi ska se om vi kan få upp dem. Det är kul att bjuda de här påsarna, eller ja, paketerna. Min bror köpte också, han älskar Pokémon, så köpte också några. Så han sa det att man kan se det förutom det att de är lite dåligt ja, skurna eller klippta korten. Man har missat lite när man gjort dem. Ja, det är ju sån masstillverkare. Det finns kinesiska också, men jag tror de är vietnamesiska. Ska vi se hur de ser ut? Oj! Ska vi se hur de ser ut då? Ah, Pokémon Go-kort, de är fint officiellt. Det var roliga ju. Jag tror att jag köpte en Charmander. Ja, där ser du. Titta, usch, ser man så dåligt gjort det ju. Det är rent avskurt, man kan inte läsa någonting. Charmander, det är en av min brorsas favorit. De är fina där. Men där man ser de för jävligt ut, det ser ni ju. De är ju rent avhuggna. Har väl blivit fel om gjort dem. Här är Pikachu ju. Där ser ni också, de är rent avhuggna. De hade bara det enda jag hittade här. Vileplume, jag vet inte. Jag frågar min bror, han är expert på Pokémon. Lapras. Ser ut som någon brontosaur och sånt. Han ser så dåligt gjord av mig, rent felgjord där. Och rätt coola. Och där är Clefairy. Mm. Och här har ni Nidoqueen. Jag vet inte, jag känner igen dem ju. Och här är någon med allihopa. Och här har ni Staryu, jag känner igen dem ju. Japp, det var dem. Hur många är det man får? En... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 får man. 8 på booster pack. Nu kör vi nästa. Det är inte kul. Jag har ju min perm här också. Jag har en perm här också. Sån. Jag heter det. Ultra Pro perm. Jag har en svart i allt möjligt. Och så en blå till med Ghost Pale Kids. Och så en gammal från 98 med ishockeybilder. Jag har sportbilderna en gammal. Ja, då kör vi. Kör vi nästa på booster pack. Tyckte man var roliga. Jag vet inte, någon sa att de är ju tunna i korten och dålig kvalitet. Jag vet inte. Någon sa ju det. Det är som att de blir avslöjda i korten. Att det är ja, billigt gjorda. Vi tänker få upp dem. Lite svårare att få upp. Ghost Pale Kids Booster Pack som är lättare för att öppna. De är ju original. Jag undrar, finns det ett pirat Ghost Pale Kids? Vad kul att fatta, de har ju bara originalkort. Kanske finns att köpa på Wish kanske. Jag vet inte om man kan köpa sådana på Wish. Man kan se det sådana på Wish också. Fan vad de är svåra att få upp. Jag vet inte om jag fick upp dem. Det är svåra att få upp de här booster packsen. Jag vet inte om jag fick upp dem. Jag tänkte vi ska gå på Gislövs marknad några veckor här nere i Skåne utav Trelleborg. Jag tänkte se om det var kanske någon större säljer sådana kort där och så kan vi köpa fler. Kul att hitta på plats här. Men det är roligt att handla på billigt också. Nu blir det...
Ja, vad nu blir det. 47 kronor, 17 kronor för... Vad är det, 2 kronor stycken med tålarna. Ivy, det är en av min brors favoriter. Starmine och där igen. Goat. Gloom. Gullbat. Ha! Det är min brors, min favorit. Snorlax. Och där har ni Nidoran. Det är ett kvar. Nu har vi VIP. Jag sa till min brorsa att jag får mina dubbletter. Jag får mina dubbletter så att jag bara ibland säger på en jävla massa dubbletter ett år. Tänk på mig dem till när jag åker hissa på nästa gång. Ni kan ju skriva i tråden antagligen till mig på TikTok eller på YouTube. Vad ni samlar för kort. Hela Prass igen. Will Plumy. Pikachu. Charmander. Pyro. Rainer. Sparky. 946 kan verkligen heta så. Det är fel kanske. Japp, det var dem. Pokémon Go-korten. Jag vet inte. Finns kanske officiella. Jag vet inte. Så som ut i alla fall. Japp, då kör vi. Det var dem. Det var de köpte själv på marknaden. Här kör de andra, köpte Belko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 booster packs. Och så då gånger 10 kort, 80 kort. Vi ser hur många dubbletter jag får. Jag sa till min brorsa, då får alla dubbletterna. Han älskar Pokémon nu. Han köpte oss några paketer. Så kan jag kanske ha några dubbletter som inte jag har. Ja, de har varit lättare att öppna. Jag har någon från 2021, jag vet inte om de är original eller karater. Om de är fake, de korten från 2021 att hitta på Loppis. Alltså, jag var som gårdsloppis. I våras, där stod en kille med Pokémon-kort, köpte alla hans kort. Fick de typ för 10 spänn. Jag vet inte om det är pirater det också. Att de har billiga. 3 booster packs för 50 kronor, alltså då är det 30 kort. Det är ju 2 kronor stycken utan, men inte ens 2 kronor styck. Jag köper fler om jag hittar fler. Det var flera säljare som hade, de var billigast. Då kör vi. Cherubi. Magmar. Seamusser. Arcus. Karablast, det ser ut som gamla kort ju. Ultra Ball. Castform. Arcus. Teliel Shear. Den var snygg ju. Sån glittrig kort. Arcumine. Ja, kör vi. Jag tänkte sortera dem också. Och så, som sagt, alla är bättre ska jag med min bror få. Han är Pokémon fan nu. Det blir fler videos snart. Jag väntar på ett flertal Wintage Ken och Stars figurer jag väntar på kontrollerare. Jag vet inte om man går på vanliga skräpploppisar. Sådana skräpploppisar om de som har Pokémon-kort av oss eller andra kort. Som sagt, det är kul om någon som har slått med piratkopierade Gold-Felkis-kort. Kul inte det, vet. Jag ser som ut. Det var en till, den var snygg ju. Rapid Strike. Karablast. Tror jag hade han redan. Vilka är det mer? Wimikot. Arkelos Promotion. Shaymin. Eitran. Cherubi. Arcus. Cherubi. Arcus. Jag vet inte hur många kort det finns. Jag vet att de tradera jävligt mycket originalkort. Jag tror de är original de andra har. Alltså, det är rätt roliga att samla på. De är rätt roliga även, men jag är inte så jättefan av Pokémon, så det är kul med korten. Jag älskar samla kort ju. Jag ska veta för roliga kort. Jag vet inte, jag tog alla med olika omslag. Det ser ju ut som en Halloween-pumpa ju. Jag vet inte.
inte. Det är inte så jävla lätt att få upp från kor som är lite sega på dem. Ja, nu kommer den upp. Jag vet vissa klipp med sax. Det ska jag, man ska kunna få upp med fingrarna ju. Jag vet inte vad det är för skit. Kanske inte är så många vilja på. Kanske har mycket dubbletter. Det är kanske inte lönt att köpa. Jo, här var någon. Kanske inte lönt att köpa för många. Men med sig dubbletter. Cherubi. Arcus. Karablast. Dragovish. Ja, Havluka var ju kul. Café Master. Mimikytro var stor. Agron. Klink. Och Victin Vimax. Okej, så nästa. Många kvar. Här fem. Vad mer för några? Berry. Charizard. Klingor. Cerubi. Magmar. Simusor. Mimlikott. Mimiki. Aigon Max. Och Blasken. Ja, har vi kommit halvvägs. Nästa. Boss Orders. Sharon's Care. Kindler. Karablast, det verkar många av. Ojsan. Ultra Ball. Multras. Charizard. Kingler. Brillum. Gengar Max. Okej. Kör vi. Kör vi nästa kort. Kanske det här kändes då. Eller? Nej, kanske inte. Nu sa hon konstigt. Jag vet inte. Nej, det var inget konstigt. Drudigrön. Drampa. Buss Order. Berry. Charizard. Kingler. Kanske inte så många vilja på. Arcus. Karablast. Ultra Ball. Tornados. Kanske inte lönt att köpa fler, kanske. Eftersom det är så många kort som har tryckt upp så man har inte för mycket dubbletter har jag. Det är inte så mycket ju. Jag sa ju, inte ens 2 kronor kortet kostar mig ju. Om, vad sa vi nu? Vad sa vi ju? Om 30 kort kostar 50 kronor, det är ju inte ens 2 kronor kortet ju. Men det är rätt kul ju. Jag tyckte det var billigt när jag köpte det. Kör vi nästa då. Voikonen. Vad kul jag fick, eller även en pirat så var det ändå kul att jag fick Pikachu. Vimskott. Raikou. Electrovide, den hade jag inte innan. Fast verkade mest vara samma skit man förr i tiden. Klang hade inte innan. Nej, så kanske det ändå. Morpeko, jag har dem på, står de på gisslös marknaden med Pokémon-kort, så klart att köpa fler då. Vågden hade jag inte innan, hela Bombardong. Grunball är inte heller. Och Clearfire. Tror inte jag den. Nu kör vi sista kortet. Det som jag tyckte ser ut som. De heter Sword and Shield Brilliant Stars. Jag vet inte om jag är så dålig på. Jag vet inte om de finns på riktigt de korten. Nej, det måste ju finnas ju. Det var kul med de Pokémon Go. En annan säljare hade de. Det var kul att jag tittade inte efter vad jag för kort jag köpte. Bara tänkte, är det okej okay med 50 kronor för alla tre? Alla korten, jag visste han bara.
Då kör vi sista packen. Vi ser vad vi får skoja här då. Charizard. Shumis. Den hade jag inte innan, tror jag. Cryfount. Charizard. Kinglaw. Breloom. Cherub. Magmar. Chimisar. Den var snygg ju. Celebmaxen kanske hade innan. Japp, det var mina korta ju. Yes, jag kan visa min andra kort och köpte på Loppis från 2021. Nu ser jag, här är allt möjligt alfa, allt möjligt skit jag har. Nu ser vi hittar dem. Min andra kort jag har. Nu ser vi hittar de andra korten. Här är de, ja. Jag vet inte. Det är lite grann kort jag har också. Det är från 2021. Yes. Får ni ha så gott. Så ses vi i en annan video. Det blir lite mer videos. Kan jag visa en bra. Ja, så som ut. Fina va? Japp. Får ni ha så gott. Hej då och ha det gott.